I det här huset bakom mig så tror polis och åklagare att en 45-årig kvinna varit kidnappad och isolerad under fruktansvärda förhållanden i 5 års tid. Jag befinner mig i den lilla byn Caroudal i nordvästra Frankrike, inte långt ifrån Atlantkusten. Och här försöker de boende fortfarande hämta sig från det här horribla som har framkommit här under veckan. De 2 misstänkta i det här fallet är en 60-årig kvinna och en 82-årig man. Och det är lite oklart vad de här 3 inblandade har haft för typ av relation. Jag har pratat med boende här i området som har varit helt övertygade om att den här äldre mannen har varit pappa till den här misstänkta 60-åriga kvinnan. Det ser det mera visat sig inte vara fallet. Andra personer här säger sig vara övertygade om att de här 2 kvinnorna har haft någon typ av kärleksrelation. Men exakt vad som är bakgrunden till det här är fortfarande oklart. Klart är att det här har skakat om det här lilla samhället. On ne pouvait pas imaginer une telle situation à 200-300 mètres de chez nous. Mais c'est vrai que moi je passe devant cette maison à chaque fois pour aller faire les courses, pour aller à Saint-Molf, tout ça. Et donc j'ai toujours vu les fenêtres fermées, la porte fermée, et rarement la personne âgée qui était dans son jardin devant, qui nettoyait ses fleurs, enfin qui nettoyait ses allées, qui ramassait les feuilles. Mais j'ai jamais vu d'autres personnes, c'est ça qui est incroyable. Quand on m'a dit mais il y avait 2 femmes dont une qui était séquestrée. Je dis ah bon, bah, une découverte quoi, enfin un peu horrible quand même parce que bon, garder quelqu'un, séquestrer quelqu'un dans un garage, enfin bon. Ça a été un choc. C'était un choc, oui.